Hej! I den här videon så lär du dig att prata om din dagliga rutin på svenska. Du hör enkla meningar från morgon till kväll och säger dem direkt efter. Så lär du dig att beskriva din vardag klart och enkelt. Jag säger varje mening 2 gånger så att du kan följa med. Tala högt och var avslappnad. Textningen hjälper dig att förstå. Är du redo? Min väckarklocka ringer klockan 6. Min väckarklocka ringer klockan 6. Jag vaknar långsamt. Jag vaknar långsamt. Jag stannar kvar i sängen en stund. Jag stannar kvar i sängen en stund. Jag öppnar mina ögon. Jag öppnar mina ögon. Sedan går jag upp. Sedan går jag upp. Jag öppnar fönstret. Jag öppnar fönstret. Jag andas djupt in. Jag andas djupt in. Jag går in i badrummet. Jag går in i badrummet. Jag tänder lampan. Jag tänder lampan. Jag tittar i spegeln. Jag tittar i spegeln. Jag går in i duschen. Jag går in i duschen. Vattnet är varmt. Vattnet är varmt. Jag tvättar mitt hår. Jag tvättar mitt hår. Jag borstar mina tänder. Jag borstar mina tänder. Jag tvättar mitt ansikte. Jag tvättar mitt ansikte. Jag torkar mig med en handduk. Jag torkar mig med en handduk. Nu är jag redo för dagen. Nu är jag redo för dagen. Jag går tillbaka till sovrummet. Jag går tillbaka till sovrummet. Jag öppnar min garderob. Jag öppnar min garderob. Jag ser mina kläder. Jag ser mina kläder. Jag tar en skjorta. Jag tar en skjorta. Jag letar efter byxor. Jag letar efter byxor. Jag provar skjortan. Jag provar skjortan. Skjortan passar bra. Skjortan passar bra. Jag tar ett bälte. Jag tar ett bälte. Jag tar på mig strumpor. Jag tar på mig strumpor. Jag tar på mig mina skor.
Jag tar på mig mina skor. Jag tar en jacka. Jag tar en jacka. Jag tar min väska. Jag tar min väska. Jag tittar i spegeln en gång till. Jag tittar i spegeln en gång till. Nu är jag färdigklädd. Nu är jag färdigklädd. Jag lämnar lägenheten. Jag lämnar lägenheten. Jag låser dörren. Jag låser dörren. Jag går ner för trappan. Jag går ner för trappan. Jag öppnar ytterdörren. Jag öppnar ytterdörren. Luften är kall på morgonen. Luften är kall på morgonen. Gatan är fortfarande lugn. Gatan är fortfarande lugn. Jag ser mina grannar. Jag ser mina grannar. Jag går till hållplatsen. Jag går till hållplatsen. Jag väntar på bussen. Jag väntar på bussen. Jag kliver på bussen. Jag kliver på bussen. Resan varar i 20 minuter. Resan varar i 20 minuter. Jag går av vid nästa hållplats. Jag går av vid nästa hållplats. Jag ser kontorsbyggnaden. Jag ser kontorsbyggnaden. Jag kommer fram till kontoret. Jag kommer fram till kontoret. Jag sätter på datorn. Jag sätter på datorn. Skärmen lyser. Skärmen lyser. Jag läser mina mejl. Jag läser mina mejl. Jag svarar på viktiga meddelanden. Jag svarar på viktiga meddelanden. Jag börjar med min första uppgift. Jag börjar med min första uppgift. Telefonen ringer. Telefonen ringer. Jag har ett kort samtal. Jag har ett kort samtal. På förmiddagen har jag ett möte. På förmiddagen har jag ett möte. Jag gör anteckningar. Jag gör anteckningar. Jag arbetar på ett projekt. Jag arbetar på ett projekt. Klockan 12 tar jag paus. Klockan 12 tar jag paus.
På eftermiddagen gör jag fler uppgifter. På eftermiddagen gör jag fler uppgifter. Jag håller mig fokuserad till slutet. Jag håller mig fokuserad till slutet. Jag ringer ett samtal till. Jag ringer ett samtal till. Jag granskar ett viktigt dokument. Jag granskar ett viktigt dokument. Jag planerar nästa dag. Jag planerar nästa dag. Jag städar mitt skrivbord. Jag städar mitt skrivbord. Jag stänger av datorn. Jag stänger av datorn. Nu har jag slutat för dagen. Nu har jag slutat för dagen. Jag säger hej då till mina kollegor. Jag säger hej då till mina kollegor. Jag lämnar kontorsbyggnaden. Jag lämnar kontorsbyggnaden. Jag går tillbaka till hållplatsen. Jag går tillbaka till hållplatsen. Jag åker hem med bussen. Jag åker hem med bussen. Jag går in i köket. Jag går in i köket. Jag lagar min middag. Jag lagar min middag. Jag skär färska grönsaker. Jag skär färska grönsaker. Maten är i stekpannan. Maten är i stekpannan. Jag dukar bordet. Jag dukar bordet. Jag äter i lugn och ro. Jag äter i lugn och ro. Jag dricker ett glas vatten. Jag dricker ett glas vatten. Jag städar köket. Jag städar köket. Jag sätter mig i soffan. Jag sätter mig på soffan. Jag tittar på en serie. Jag tittar på en serie. Jag blir sakta trött. Jag blir sakta trött. Jag borstar mina tänder en gång till. Jag borstar mina tänder en gång till. Jag går och lägger mig. Jag går och lägger mig. Jag somnar snabbt. Jag somnar snabbt. Väldigt bra gjort. Idag har du beskrivit din dagliga rutin på svenska från morgon till kväll. Nu kan du prata om din vardag och använda enkla meningar säkert. Upprepa meningarna regelbundet och tala högt med. Så blir du steg för steg tryggare i talet. Öva några minuter varje dag.
Små framsteg gör stor skillnad. Om du gillade videon, ge mig en like och skriv en kommentar. Skriv när din dag börjar. Prenumerera på kanalen och lär vidare med mig. Vi ses i nästa video.